Okej, okay. det här blir möjligtvis den konstigaste presentationen jag har gjort i år och det vill jag inte säga lite. Men jag tänkte bara att jag skulle visa dig hur det kan se ut om du väljer att stå bakom din presentation istället för framför. Då får du liksom ha hål i presentationen där du kan titta fram och de hålen kan du göra till en helt integrerad del av din presentation och sedan ha saker som händer runt omkring. Eller väljer du att ha stora objekt på skärmen. Och om du nu skulle tycka att det blir lite besvärligt att synas i bild hela tiden så är det bara att du går och gömmer dig bakom ett av dina objekt. När jag väljer att använda det här i en helt vanlig presentation så ser den ju väldigt vanlig ut Eller till dess att jag tittar fram. Det kan vara läge att ta det lite försiktigt så att du aktar dig för saker som kommer flygande eller som kommer ramlande. Blir du inspirerad av det här? Häng kvar så ska jag visa hur det är gjort. Det här är egentligen inte mycket till hemlighet. Så här enkelt är det gjort. Alla ställen där jag ska kunna synas i presentationen, de är färgade i exakt samma illgröna färg. Det kan vara en annan färg också, men illgrön är ganska bra att välja. Sen är det inspelat med programmet OBS där det går lätt att lägga olika bildkällor i lager och att plocka bort en specifik färg. Du som är lärare på Högskolan Kristianstad behöver inte ens bekymra dig om tekniken. Blir du inspirerad av det här så kontaktar du oss via 3030 och sedan guidar vi dig där.